Och det här är ju väldigt allvarligt tycker jag, därför att det ger ju bilden av att regeringen direkt tar påtryckningar av vapenindustrin och anpassar tolkningen av den svenska lagstiftningen om vapenexport efter vad de som tjänar pengar i vapenindustrin tycker. Och det är ju oförenligt med att ha den integritet som krävs av en regering när man bedömer de här frågorna. Enligt Ekot så är ju en central person i hela hanterandet av det här Frank Belfrage, som ju kan beskrivas som Carl Bildts högra hand. Stämmer det så är det rimligt att antal Carl Bildt har varit fullt informerad. Och därför måste Carl Bildt komma ut och berätta vad han har känt till och vilken del han har haft i det här beslutet. Och sen är ju Fredrik Reinfeldt ytterst ansvarig. Vi har ju redan tidigare gjort klart att vinner vi valet och får en rödgrön majoritet, så kommer ett av våra viktigaste mål i en förändrad utrikespolitik vara att all vapenexport till diktaturer, till länder som begår brott mot mänskliga rättigheter och förtrycker sitt eget folk och till länder som är indragna i konflikt ska upphöra. Och Saudiarabien uppfyller alla tre kriterierna i det här fallet. Och det är någonting som vi kommer att driva hårt ifall vi hamnar i ett sånt läge efter valet. Att man skärper upp lagstiftningen och tillämpningen av den så att sånt här inte ska få upprepas i framtiden.